Ja, hej på er och välkomna hit ska ni vara till min lilla boning. Och det är ju så sant att det är tävlingsdags här på kanalen. Och ni som följer min kanal känner ju igen den här lilla blå spisen. Och det handlar ju om en liten spis som ni fick stifta lite närmare bekantskap med i min tidigare film. Och vi gör så att vi går vidare med och kikar tillbaka på min föregående film om den lilla blå spisen. Ja, det var en liten återblick på min föregående film om den lilla blå spisen. Och vidare så tänkte jag att vi ska syna den här spisen ytterligare lite grann i sömmarna. För det är långt ifrån alla som har erfarenhet av såna här spisar. I och med att det handlar om lite äldre saker det här. Så innan vi går till det egentliga tävlingsförfarandet så ska vi, som jag sa bland annat, titta lite närmare på den. Och givetvis så ska jag även starta upp den här. Så ni får se lite närmare hur man hanterar spisen. Det tycker jag är på sin plats. Men då tänker jag inte använda just den här spisen som ni ska tävla om. Utan jag har en likadan. Den här. Och det här är ju en spis som jag har använt lite grann. För det är så att den här har ju fått sin slutfinish, så att säga. Alltså jag vill ju inte solka ner den. Men det går ju lika bra med den här, för de är ju lika som bär, tänkte jag säga. Verkligen. Så det ska vi göra. Ja. Ja, det stämmer ju på pricken att vi har hittat ut utanför min stugknut igen. Och jag har ställt upp sakerna här på min låda så att ni får en god överblick över sakerna som jag har ställt upp. Och om vi tittar lite närmare på den lilla blå spisen. För det är ju så att det är ju inte alla och en var som har erfarenhet av hur man hanterar ett sånt här kök. Ja, det är ju inte grejer som står i var mans garderob, så att säga.
Jag tänkte att vi skulle kika lite närmare på hur man hanterar det här köket. Och om vi börjar med bränslet till spisen så använder jag själv en sån här så kallad akrylatbensin. Och det är ju en sån här så kallad miljöbensin det handlar om. Och den här flaskan den har jag köpt på Biltema. Men det här är ju en produkt som säljs även på bensinstationer och sådant också. Och det finns ju även lite större dunkar att köpa med en sån här typ av bensin. Ja. Och vidare så är det den här fyrtaktsvarianten som gäller. För det finns även en tvåtaktsvariant när det gäller den här akrylatbensinen. Men den ska man inte använda. För den innehåller ju olja då. Utan det är den här rena fyrtaktsvarianten man kör med. Och det går även bra att köra den här bensinen till sån här bensintändare också. Går alldeles utmärkt kan jag säga. Mm. Så kör man med den här bensinen så får man ju också en god ekonomi i det hela. Det är ju en väsentligt billigare produkt där ska jag säga. Än den här kemiskt rena bensinen som också säljs då. Och när man ska fylla på det här köket så skruvar man bort locket där givetvis. Och så kan man med fördel använda en sån här liten tratt. Och såna här trattar, det säljs ju lite varstans då. Jag vill minnas att jag köpte den här på Jula. Jag köpte ett sånt här litet kit med flera olika små trattar då. Men som jag sa, det här är ju saker som säljs lite varstans då. Så det är inga problem att hitta dem här. Och när man fyller på bränsle så är det viktigt att man fyller på rätt mängd då i tanken. Och när det gäller den här spisen så fyller man på tanken så att den har en fyllnad då på ungefär 75%. Så det är viktigt att man lämnar ett litet expansionsutrymme i tanken. Ja, så man helt enkelt inte fyller upp ända upp till locket här då. Och det är viktigt för att spisen ska fungera på ett optimalt sätt. Sen kan jag säga att det krävs ju ingen millimeter exercis när det gäller hur mycket man häller i då. Men på ett ungefär att man fyller upp den till 3/4 eller 75% av tankens rymd då. Så fungerar spisen på ett bra sätt. Mm. Och här kan jag även tillägga att det är viktigt att det inte heller är för lite bensin i tanken när man ska starta upp köket. För då kan det vara, ja det kan bli trögt att få igång det hela helt enkelt. Och få upp ja, ett bra tryck i tanken. Kan jag säga. Och jag gör som så att jag kollar alltid bränslenivån innan jag startar upp köket. Så att jag har en bra bränslenivå i tanken då. För det handlar ju som sagt om ett litet mindre kök det här. Så bensinen räcker ju inte hur länge som helst. Men har man en god nivå i tanken så räcker det både till matlagning och även kaffe bakpå kan jag säga. Utan problem. Ja, det var lite grann om det ena och det andra. Men jag tänkte som så att vi ska gå vidare och titta på den här lilla spisen. Utifrån ett litet mer allmänt perspektiv så att säga. Och det är väl allom bekant att det här handlar om ganska gamla saker. Så här finns det ju lite grann att beakta. Framförallt om man köper en sån här gammal spis och får hem den. Så är det inte helt ovanligt att när man försöker starta upp den här enligt konstens alla regler så får man inte igång spisen. Eller att spisen går, ja, att det är väldigt dålig effekt på den. Man får liksom ingen riktig fart på grejerna. Och det där har ju sina orsaker. Och en vanlig orsak till detta, det har med det här locket att göra. Och i det här locket så sitter det givetvis en packning, en tätning. Och det är inte helt ovanligt att det är den gamla originalpackningen som sitter här. Från 1950-60-talet. Och är det på det viset så är sannolikheten mycket stor. Att när det blir lite tryck i den här tanken, när man försöker värma på det hela så att säga. Så läcker trycket ut genom locket här. Så det är väldigt viktigt att det sitter en frisk packning här. Så det är faktiskt det vanligaste problemet om man
inte får igång köket. Eller att det blir dålig skjuts i det helt enkelt. Och de här packningarna går att köpa nya på bland annat fogas.se. Men det går även att tillverka egna packningar som jag själv föredrar att göra. Det går. Mm. Och jag kan i det här sammanhanget tillägga att det räcker inte med att skruva på locket efter att man har fyllt på bränsle. Och så lutar man på tanken och ser att ja, men den är ju tät. Men det är inte alltid det räcker. För i och med att det uppstår ett tryck i den här tanken så kan det läcka ändå så att säga. Må så vara att packningen klarar av att hålla bränslet innanför tätningen så att säga. Men när det uppstår tryck i den här tanken som jag sa så kan det ändå läcka ut. Så det är väldigt viktigt att man har en frisk och fräsch packning i den här. Vidare så finns det ju även en sån här safety valve i centrum på det här locket. Och det är en ganska enkel konstruktion. Ja, den består av ett fjäderbelastat stift med en liten tätning längst ut i änden. Och man kan faktiskt skruva bort den där ganska lätt. Och så kan man kolla vad det är för kondition på de sakerna. För annars så kan själva trycket även leta sig ut då, ska jag säga, via den här säkerhetsventilen då. Man kan ju kasta ett litet öga på den också då. Och kolla vad det är för kondition på sakerna. Och som jag sa, det finns ju servicesatser, reservdelar, även till de här spisarna på fogas.se. Och köpa ännu i våra dagar då. Mm. Så det var lite om det i alla fall. Ja men visst, det stämmer på pricken att vi har hittat ut i det gröna. Ute i vår natur. Och fattas bara annat. Det är hög tid att testa den lilla spisen. Så ska vi se. Och vi kör igång på en gång här. Då ska vi se. Och då tar vi tag i den lilla nyckeln här. Så. Och den här ska vara vriden max till höger då. Med urs. Så att man försäkrar sig om att munstycket på spisen är stängd. Och åt det andra hållet här kan man vrida ganska många varv, kan jag berätta. Men man vrider den här max med urs då. Tills det står stopp bara. Och då är, som jag sa, brännaren stängd. Så gör vi så att vi slår på lite T-sprit här. Så att vi kan förvärma köket. Här får man vara lite försiktigt för de här spisarna, de har ju en liten kopp här som bränslet letar sig ner till då. Ja. Sen kan jag förbefarten nämna att det är väldigt lätt att man spiller lite grann och att det kan hamna lite grann utanför här. Men det är inte hela världen. Utan börjar det brinna lite grann inne i lådan, låt det brinna ut bara. Det gör egentligen ingenting. Då ska vi se då, om vi får fart på det hela. Så. Det kom lite stängt där. Och som sagt, var det inte hela världen om det brinner lite grann i lådan då. Det är ju lätt hänt att man kan spilla lite grann. Så. Nu ska jag prova. Nu provar vi och sätter på den här lite försiktigt. Mm. Sen är det så att det här köket går enligt principen självtryck. Så man får räkna med att det tar en liten stund. Innan själva tanken har blivit ordentligt uppvärmd. Och köket börjar gå på, ja, en god effekt så att säga. Nu börjar det blåsa lite grann här känner jag. Men det är ingen fara. Men det brukar ta en liten stund som jag sa innan. Det blir lite fart på köket.
Ja, det börjar bli ganska ordentlig fart på spisen. Så. Passade på här och tog med mig mitt lilla kokkärl. Koka upp lite kaffe här också. När är farten? Såklart. Och som sagt, det vart ju ganska bra fart i spisen. Den spinner på riktigt fint. Och den går nu på full effekt kan jag säga. Och den matar ut ungefär 1200 watt. Kan jag berätta. Och givetvis så går det bra att sänka värmen lite grann också. Se här. Sådär. Om man vill köra lite lugnare. Då är det bra. Så. Och jag ska gå vidare här med att dricka en kopp kaffe. Så ses vi inne i mitt lilla rum igen om ett ögonblick. Ja. Ja, det var lite mer om den lilla blå spisen. Och det är ju så att jag tycker det var på sin plats att jag kör en ordentlig visning när det gäller den här spisen. För det är ju långt ifrån alla som har erfarenhet av såna här saker. Och det framgick ju ganska tydligt att det här är en liten spis som kräver lite längre startsträcka. I och med att den går enligt principen självtryck. Det är ju som jag sa brännan då, som värmer upp tanken. Så det tar en liten stund innan brännaren har värmt upp bränsletanken. Så att ett erforderligt tryck uppstår och spisen börjar gå på full fart så att säga. Det tar ett par minuter ungefär. Och i det sammanhanget kan jag också tillägga att det finns ett litet tillbehör till spisen. Och det består av en sån här liten pump. En så kallad midipump. Och det är Optimus själva som har tagit fram det här tillbehöret. Och det här är ju som jag säger ett tillbehör vill jag understryka. För det var ingenting som såldes tillsammans med de här spisarna. Utan det här är en pryl som har kommit till långt senare. Och den här pumpen säljs inte sällan tillsammans med det här lilla locket. Som man också behöver då. När man använder en sån här pump så gör man enligt följande. Man skruvar givetvis bort originallocket då. Så skruvar man på det här locket. Ska vi se. Så. Så trycker man dit den där pumpen. Så. Inga konstigheter alls. Då ska vi se. Så där. Så pumpar man en 4-5 gånger ungefär. Så det uppstår ett litet lättare tryck i tanken. Och det innebär då att spisens startsträcka, ska jag säga, blir väsentligt kortare. Den hoppar igång i princip på en gång. Med ganska god fart då, efter förvärmningen. Men jag vill ju ändå understryka att det här är inget tillbehör man måste ha. Det går ju jättebra att använda spisen utan det här. Men det kan vara trevligt att ha den här, framförallt på vintern då, när det är kallt ute. För det innebär då att själva uppstartprocessen blir klart kortare. Mm. Och jag kan även tillägga att det här är tillbehör som även passar till det här lilla Svea-köket. Optimus Svea 123. Och det handlar om en liten spis som fungerar på precis samma sätt som Optimus 8 här. De är väldigt lika de här två. Enda skillnaden egentligen det är att det här är en upprätt konstruktion då. Och här har de lagt ner själva köket i en låda då. Men de är väldigt lika de här två. Och båda två är väldigt trevliga kan jag säga. Mm. Och den här pumpen kan man använda till båda de här. Och även andra spisar i Optimus och även den svenska tillverkaren Radius spisar.
Bensinkök. Det var lite om det också. Ja, det var det hela om den lilla blå spisen. Och det går givetvis bra att ställa frågor om den här tingensten. Om det är något annat man undrar över. Det går ju jättebra. Då ska jag svara så gott jag kan. Vidare. Det är hög tid att börja tävla om spisen. Och här har jag ett lite annorlunda upplägg vad det gäller den här tävlingen. För det är så att jag kommer slänga ut en fråga till er. Och den som först levererar det rätta svaret, den vinner spisen. Och som jag sa, det är lite annorlunda upplägg på det här. Så det är en fördel om man engagerar sig lite grann. Det tycker jag. Ja, och inte minst så innebär det att man har större chans att vinna. Det tycker jag. Och vi ska gå vidare med att titta på en av mina kaminer. För den har en central roll i det här tävlingsmomentet. Sådär då. Och jag hoppas givetvis att ni ser Vikingakamins vitjod på ett bra sätt. För jag fick lov att improvisera det här lite grann. Och det ligger till på följande sätt. Att det är brytningstid i svitjod. Och det är en gammal era som går mot sitt slut. Och en ny era tar vid. Och det symboliseras av den här gamla söndervittrade runstenen här. Och så ser man korset växa fram där på sidan. Men det finns nog mer att förtälja. För det döljer sig en text här. Ett budskap. För det är så att en gammal frände till vår viking hugg in de här runorna för länge sedan. Och man kan fortfarande uttyda vad det är för budskap som står på stenen. Och det är kärnfrågan i den här tävlingen. Vad är det för budskap som runstenen döljer? Och den som först levererar det svaret till mig, den vinner spisen. Ja. Ja, det är frågan. Vad är det för budskap som runstenen döljer? Och vi ska gå vidare. För här ska ni få hjälp på traven. Och givetvis är det på det sättet att ni ska få lite hjälp på traven. Fattas bara annat. Och återigen har vi hittat ut så att ni får en god överblick över det hela. Och som jag tidigare sa så handlar det om en runskrift på stenen. Men den runskriften har jag översatt till modern nutidssvenska. Och givetvis är det så att det är på vanlig modern svenska så att säga som ni ska leverera svaret till mig. Och här har ni 1, 2, 3, 4, 5 stycken ord. Första ordet 4 bokstäver, andra ordet 3 bokstäver. Tredje ordet 10 bokstäver. Fjärde ordet återigen 3 bokstäver.
och 50 ordet 7 bokstäver. Vidare kan jag säga att den här frasen, eller det här budskapet, det skulle man kunna kalla för en maxim, eller en devis, eller möjligen ett valspråk. Ja, vi går vidare. Ja, då har vi hittat in igen och vi ska genast kila vidare i vår tävling. Och den här lappen med den här figuren, motsvarande kommer jag lägga upp i videons beskrivningsfält under videon då. Så då kommer ni hitta motsvarande där. Och det är så att klockan 8 varje kväll så kommer jag placera ut en bokstav. Och den kan hamna lite var som helst. Men bokstaven kommer hamna där den hör hemma så att säga. Så är det. Och så kommer jag hålla på ända tills vi har en vinnare, helt enkelt. Mm. Så klockan 8 varje kväll så lägger jag upp en bokstav, ska jag säga. Mm. Och vidare så är det så, när det gäller svaret på den här frågan, det här budskapet på runstenen, så är det så att det här är ingenting som man kan googla fram. Utan det här handlar om ett helt eget påhitt. Så det vill jag understryka. Så spill ingen tid på det. Men däremot så finns det såna här specialsajter som korsordsentusiaster brukar användas av. Och det fungerar så att om man har ett ord här till exempel på 10 bokstäver och du har 2 eller 3 stycken bokstäver som är kända då i ordet, så kan man med hjälp av ett dataprogram vaska fram alla möjliga kombinationer då som står till buds på en sån sida då. Det finns, vet jag. Så det kan ju vara en liten hjälp. Till exempel. Mm. Och vidare kan jag tillägga att den här frasen, den här lösningen då på gåtan, det handlar inte om någon högtravande kanslisvenska på något vis. Utan det är ganska vanliga ord. Mm. Så det kan man ju tänka på. Ja. Och sist men inte minst så ska jag säga några ord om reglerna för den här tävlingen. Och det är ju så, när man tycker sig ha ett svar som man tycker verkar rimligt, så skriver man ner det i kommentarsfältet under videon då. Och här är det ju också självreglerande i den meningen att, ja, det är ju bara det först rätta svaret som vinner. Så det lönar ju sig inte att skriva av vad någon annan har skrivit. Det är ju helt meningslöst. Mm. Vidare så är det så att man får bara avge ett svar per gubbe då. Eller tjej för den delen. Så det är inte tillåtet att radera tidigare angivet svar eller något sånt. Om man med tiden märker att det där kanske inte blev så bra. För det är så, må så vara att meddelandet försvinner från själva YouTube. Men meddelandet kommer ligga kvar i min mailbox. Och det här är någonting som jag kommer kontrollera innan jag godkänner en vinnare också. Att man bara har angivit ett svar. Sen är det så att jag lägger mig inte i om man har fler än ett konto att spela ifrån. För det är ingenting som jag kan kontrollera. Och det är ju också så att det kan finnas fler familjemedlemmar som har konton på YouTube då. Så det är ju som det är då. Mm. Så det är ingenting jag bryr mig om. Så är det.
Vidare kan jag berätta att vinnaren i den här tävlingen, den kommer jag presentera i min nästa film. Och här vill jag vara tydlig med att det ska råda en fullständig transparens vem det är som har vunnit spisen. Var man kommer ifrån och vad man heter. Jag nöjer mig inte med något YouTube-alias eller dylikt. Så det är någonting ni får beakta där. Att det ska vara en klar och tydlig anvisning om vem som har vunnit spisen då. Och när jag märker att någon har avgivit ett vinnande svar, då kommer jag meddela det med stora bokstäver under klippet då. Att vi har en vinnare helt enkelt. Och som jag sa så kommer jag presentera vinnaren då i min nästa film. Och nästa film då handlar det om camping kan jag berätta. För det var ju ett tag sedan. Så får vi se vad det innebär. Jag är ute och kikar lite efter trevliga ställen och lite så då. Kan jag i förbefarten säga. Och höll jag på att glömma. Lycka till med tävlingen nu. Det är ju en ganska fin karamell man kan vinna. Tycker jag själv i alla fall. Och som jag sa, kan ju löna sig om man engagerar sig lite extra. Så ökar ju chansen att man kan vinna spisen. Och i sammanhanget här vill jag också nämna att den här kommer jag skicka till vinnaren då. Och det är så också att jag är beredd att skicka den här inom EU. Och även till övriga nordiska länder. För jag har en del tittare där också. Det förutsätter givetvis att man åtminstone har grundläggande kunskaper i svenska då. Men det tror jag säkert att ni kan få till då. Så. Och jag vill ju inte missa att i dagarna här var Sveriges nationaldag. Så jag tycker det är passande att vi avslutar härifrån med några trevliga Sverigebilder. Än en gång lycka till med tävlingen och på återseende. Stora dag. Då är